Eftersom min röst inte är sådär jättebra utan mikrofon. Nu är jag en buktalare. Aha. För här kommer ljudet fram. Ja. Så det är inte mycket idé att stå bakom mig. För då hör man inte det. Men jag tror att det här bidrar lite grann. Nu ska vi ta varandra upp i byn. Kommer du med? Okej. Okay. Nu går sist i det röda ljuset. Ja, då. Nej. Det är en synvilla kan vi säga, när man tror att det är. Det är rätt kul gjort. Familjen Berg heter de tydligen, står det på ovanför. Ja. Att den idén. Och bakom mig så har man kyrkan, och är den öppen, gå in och titta i den. Den här, ja, det här står det, på det här huset står det att ungdomen, de har sin dryckeshet eller besvigna utan vin. Där behöver man inte dricka mycket. Och om man är gammal och vill dricka så man blir som en ungdom, då, är det, då blir det en underbar ungdom. Hur det va? Ja, så nu vet ni det. Alltså, när man dricker mycket så blir det en underbar ungdom. Men kan man se det här ungdomen och så den lite äldre, han priser tror jag ser ut som. Nu är det så att jag har med mig en högtalare idag. Det ska höras bättre. Jag hoppas batterierna räcker. Så jag pratar härifrån. Så det är inte mycket det att stå bakom mig. Då kan vi titta på här när man firade 900 års jubileet av stans grundande. Eller den nämnde, man säger faktiskt att det är en födelseattest för 900 år sedan. Nu kommer det bilar. Vi ser sin lilla by Assmanshausen. Och från början så hette det faktiskt Assmanshausen. Det uttalar man ju aldrig. Man släpar med ungefär 200. Ränga och risning, så någonting på bilarna. Nu kommer en uppifrån, men han ser oss då. De är vana att det är grupper som går här. Och de flesta grupper som går här, det är faktiskt engelsmännen. De älskar att komma hit. De dricker gärna Rhine wine. Ja, och så kommer man hit i den här lilla byn. Och här kan man då se risling, det är ju en druvsort. Och rotten, det är den här vägen som sen går ut efter ren. Och Rheingau, det är det här odlingsområdet. Så när ni köper en flaska vin hemma på Systembolaget så kanske det står Rheingau. Då vet ni att det kommer här i ungefär mitten på ren. På den här trakten. Det är glas efter namnet. Det är klart man kan dricka vin här överallt. Och sen kan man gå en rundvandringsväg, där man börjar med mycket nu här utefter ren, att man går kampe. Det kan vara ett litet hus med tak över där man kan dricka rött vin. Så man kan inte gå törstig runt här inte. Det finns alltid någonting att dricka. Och vi ska gå upp här nu. I så var ju biskoparna de som hade mest makt här nere. De ägde stora arealer. Då hade man inte så bra, det blev vant. För därför så hade biskoparna väldigt stora områden. Och sen skänkte de det till personer som var viktiga. Som kanske hade med krig. Där man ledde sig på, vinet har alltid funnits. Det var ju en dryck man hade här nere som det sägs att man lärde sig av romarna, om det var så. Det vet man ju inte, det fanns kanske tidigare någon som typ av dryck de drack här. Men sluttningarna lämpade sig för att odla vin. Men kanske någon säger, ja, varför ska man ha så höga berg, för varför gör man inte ner i dalen? Ja, ju högre berg ju bättre vin. Det bara är så. För då har man många soltimmar. Solen är det viktigaste med vinet.
sedan så börjar man här i bergen runt omkring hitta silver. Då hade man silvergruvor. Och vinet var alltid en del, var det viktigaste, för det var det man hade som bas, kan vi säga, på boar. Och sedan så kom det varma källor, hittar man på 1400-talet. Troligen finns det varma källor i Red, men man har aldrig kunnat lokalisera var kommer vattnet ifrån. Det flyttar sig. Det här är en bra lutning. Det här är en bra lutning på områdena. Nu kanske någon säger, varför odlar man där romarna? Det kunde de redan. Och sen har man lagt såna här vägar nu som vi ser, som vi går här. De här är relativt nya. För tidigare så gick man upp och ner. Och man bär ungefär 50 kilo på ryggen. Man har en sån här kippe. Det var ju tidigare som en stor korg man fick. Och skulle man till exempel odla eller skörda risling, så gick man längst upp. Och sen fick man gå. Som gör rött vin. Vi kan se att det här är gamla stockar. Titta på dem här. De har varit. Ja. Och de har man ju klart inte tidigare skött så mycket. Man låter dem växa en vind fram här. Och så kan vi se druvorna här. Och när man ska göra ett rosévin så plockar man de här druvorna. Går in och mosar sönder dem. Och pressar dem nästan på en gång. Då blir det en ljus rosa färgad saft. Och i år ska det ju vara modernt, de sista två åren faktiskt. Den ska vara nästan vitrosa. Det italienska rosévinet är ju nästan ofärgat. Det är modernt, det ska se snyggt ut i glasen och det ska vara jättebra att dricka. Ja, det är mycket sånt med. Men annars så skulle det vara ett rätt rosa färgat vin. Så man plockar druvorna och pressar dem på en gång och sen går man på samma sätt som man gör med vitt vin. Med ruinen förstör det fransmännen. Det var Lundgren Fjordrådet som förstörde borgarna här, för han ville inte ha soldater och annat som skulle kanske kunna skada Frankrike. Och vet ni vad som händer nu med de här borgarna? Japaner som har mycket pengar över. Deras högsta önskan. Man gör sånt här vinområde som vi ser här uppe, vara med så länge man kan. Högst 40 år säger de, för sen blir det så lite skör på det hela. Och här kan man se längst upp där, titta vilken sluttning det är där uppe. Och där var inte de här mellanvägarna tidigare, de kommer till de sista 20 åren. Ja, så att då var det ett tufft jobb. Är det detta jord eller? Nej, det är det inte. Det är ju en... heter det här nu, vad heter det svarta materialet? Skiffer, det är skiffer. Och så tänk på att när man kommer hem med det här vinet, det är ju en levande varelse, låt det ligga minst 3 veckor. För det håller ju på att skumpa runt i bussen nu. Så låt det bara bli lugnt och sansat. Och, komma. Och så kanske någon säger, ja men det är ju sprudlande, det är ju så att bubblor i när jag häller. Då har man dragit upp korken på fort. Ja. Och sen, alltså, ja, det var tagit om korken till. Sen kan det ju hända att man har den här korken luktar in.
Thank you.